Hallå på er allesammans och välkomna till TS Fredagsspecial. Jag kan ju säga så här mycket att idag har vi dansat bland annat på jobbet. Det hela börjar med att vi på morgonen kör några lekar som vi brukar. Jag tycker att det bästa är att man kan börja lite lättsamt på dagen. Och sedan har de har fått sopa och de har fått sortera och vi har burit och spikat upp plankor och letat efter hammare har vi gjort och så här, allt möjligt. Och sen så hade en annan hand om en danslektion idag så att jag har försökt att lära oss att dansa. Och det är lite svårt också med språket när inte alla hänger med på vad man ska göra. Men den här dansen var lite extra svår också att få till. Men jag tyckte hon gjorde det bra i alla fall. Och jag har lärt mig några dansstegen. Lite små bitar av hela veckan ser ni här. Kan vi börja med den här listan. Och där hittar vi sånt som film. Där såg vi Flubber då. Och vi hade lite fika i början av på måndagen där. Vi har haft lekarna och så har vi också rensat hela förbaskade övervåningen i vissa rum där. Så vi har gjort ett riktigt bra jobb har de gjort faktiskt. Och när jag kollar tillbaka på bilder som vi tog i början för att se hur det såg ut. Det går inte att känna igen sig, det har varit så himla stor förändring. Och de är härliga detta gänget också så det är riktigt roligt. Det är lite vad jag har gjort och idag så har vi spelat Wii bland annat och vi har badat i bubbelpool. Jag och några andra kompisar. Men det får i alla fall avsluta den här fredagsspecialen så blir det lite sen ändå men ändå det är trevligt. I helgen så blir det väldigt avslappnat. Vi får se vad som händer helt enkelt. Men tills vi hörs nästa gång bara ni får det så bra och jag får det så bra så är jag nöjd. Hej då!